Vi är nyfikna på gästkollega-konceptet. Vad är en gästkollega, Kai? En gästkollega, det är alltså en person som får en möjlighet att komma hit till Visby, till vårt kulturvårdslaboratorium, och med hjälp av vår expertis och med vår tekniska naturvetenskapliga utrustning kan hjälpa till att lösa ett problem och göra kemiska analyser eller bedriva ett projekt här i våra lokaler tillsammans med oss i ett samarbete. Hallå Kai. Hej. Vem kan söka till gästkollegaprojektet? Ja, det kan vem som helst som är knuten till en offentligt finansierad kulturarvsinstitution, som ett museum eller universitet eller högskola, och som är intresserad av att bedriva forskning inom kulturvård. Vad är Riksantikvarieämbetets roll i det här? Ja, vår roll är att stödja sektorn hela tiden med det här. Och vi är duktiga kemister här omkring, va? Så att vi kommer... Stopp! Kai, nu hade vi en till fråga bara. Bara en till fråga om gästkollegorna. Ja, men alltså det här är... Ja, bara var fråga. Jo, vi tänkte så här. Vem tycker du skulle vara... Ah! Oj! Hej, vänta, bryt. Här kommer ju Kai, då kan vi ju passa på att fråga. Hur tycker du att vi ska vara ambassadörer för det här projektet? Ja, för det första så är det ju viktigt att vi förstår allihopa vad gästkollega innebär. Och det hoppas att ni gör nu efter den här informationen. Annars så kan man gå in på externa webben och läsa om gästkollegor. Hej då, tack så mycket.